Coronatiden ställer till väldigt mycket för oss. Det är trist att inte kunna träffas, men så är livet just nu. Och då tänker jag på när jag for förbi för att åka hit. Så såg jag hur mycket personer det var som var på affären i Bergsjö och handla. Så nu passar jag på att säga, vi som bor i Nordanstig, vi har någonting som heter hemsändarbidrag. Som kommunen administrerar, men inte kör ut mat, men ser till att det blir gjort. Och alla som är 70 plus och i riskgrupp kan få den tjänsten utan att det kostar någonting. Så vi får laga efter läge just nu. Och jag skulle önska att vi lyckas lika bra nu som vi gjorde i våras med att hålla pandemin ifrån oss. Och det hänger på oss själv. Vi måste tänka på att inte röra oss så mycket ut och inte umgås så mycket med varann. Hur tråkigt det än är. Men som tur är så finns sociala medier och telefon. Så vi kan hålla mycket kontakter på det sättet.